upp, söker Sköld. Bollen går ut mot Bomo som springer ihop med Nyholm. Och det där såg faktiskt inte alls bra ut. Aj, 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 hur gick det med Nyholm? Det ser ut som benet är helt av. Det där ser fruktansvärt tråkigt ut. Benet är av. Nej, nej, nej. Vi ser smällen igen. Titta bort om ni inte vill se det här. Man fick rött, men jag är inte säker. Men det såg ut som han fick ett rött nu. Han är helt förstörd för att han fattar ju att det där var ingen bra tackling. Har Göteborg ytterligare en möjlighet? Oh, aj, aj, aj. Vad är det frågan om? Jovanovic, vad är det för spel? Rött kort. Det är alldeles illrött. Aj, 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 vad farligt det är. Oh. Även om man är mitt i det så får det finnas någon måtta. Oj, oj, oj. Hussein har inte hunnit nå gräset innan Eriksson har gett Jovanovic ett av de tydligaste röda kort. Relativt lång hörna som slutar med inspark. David Johannesson. Ja, en liten stämpling mellan benen på Larsson ser det ut som. Man som säger att det där är mest en lek med siffror. Hur gick det där? Mix Diskerud. Hans kroppsspråk talar för att det där gjorde riktigt ont. Det är ställningskrig i början. Det blir mycket dueller här. Nej, nej, nej. Han kommer väldigt sent in i duellen. Aj, aj, aj. Det är jättefult. Aj, aj, aj. Milosevic. Fint upp mot Helge Nossi. De som kommer in riktigt fel. Det är tidigt i matchen, men det där kan mycket väl rendera i en varning. Mycket väl. Det bör rendera en varning alla dagar i veckan. Domarna tar en viss hänsyn till det. Strömberg som varit med länge och vill naturligtvis inte dra någonting i onödan, något kort så att säga. Men... Hoppsan. Hoppsan. Ado får se det röda kortet. Sen går det in stenhårt på Viktor Lundberg som ligger med fullständiga plågor precis nedanför oss, Anders. Ja. Och det är frågan om vad som händer i det här läget. Kolla lite grann på det här. Kolla en gång till, Li. Ja. Sen, när man är i spelet så ser det inte så mycket ut. När man ser det så här, kommer in med den sulan, då kan det gå riktigt illa. Och det där är ju, om man ser det live och ser det från denna vinkeln här, så kan det, han åker ut på en sån grej nästan.